Jaha, ja. Nu är det faktiskt jävligt kallt ute. Men det är en jävla skillnad mot den förra verkstaden. När det var 4 grader där inne. Här inne är det varmt. Så är det. Det är alltid svårt att veta var man ska börja de här avsnitten. Och den här gången så är det faktiskt lite extra svårt. För det här är ett lite speciellt avsnitt. Det är nämligen det sista. Så är det. Jag ska förklara varför. Om ni är intresserade av att veta. Men det har blivit ganska många avsnitt. Nu har inte jag räknat exakt. Men jag tror att det är säkert 45 avsnitt eller något sånt. Det är betydligt mer än vad jag trodde att jag skulle få ihop när jag började med det här. Men det har varit riktigt roligt. Och det är fortfarande riktigt roligt. Det är inte därför jag slutar att göra avsnitt. För att jag tycker att det är tråkigt. Utan det är helt enkelt för att jag har inte så gott om tid. Det har blivit lite så att när jag ska gå ut i verkstaden så måste jag alltid välja. Ska jag filma till ett avsnitt? Eller ska jag försöka gjuta och måla lite beten som jag kan sälja i min lilla webbshop? Och den senaste tiden så har jag inte hunnit gjuta och måla så mycket beten. Och det tycker jag är lite tråkigt. Jag skulle vilja göra det mer. Men jag hinner inte göra både och. Så är det när man har ett riktigt jobb att sköta och en fin familj att ta hand om. Så därför så tänkte jag att det här avsnittet det får bli det sista. Sen vet man ju aldrig vad som händer. Jag kanske kommer tillbaka i rutan på något annat sätt. Det vet jag inte. Så vad ska vi göra i det här sista avsnittet då? Ja, jag har faktiskt tänkt göra något som jag har gått och funderat på många gånger att jag skulle vilja göra men inte riktigt fått arslet ur vagnen. Om ni undrar vad det är jag sitter och tittar på hela tiden så är det en träbit. Det brukar ju börja där och det börjar även där denna gång. Den här gången så har jag faktiskt fått limma ihop 2 bitar björk. För jag hade inte någon så tjock och lång bit som jag behövde ha. Och jag har ritat på andra sidan. Det har jag gjort. Så det här blir det första betet som jag inte kommer fiska så mycket med själv. Faktiskt. För det kommer bli ett väldigt stort gummibete. Jag tycker inte om att fiska med så här stora beten. Eller egentligen kan jag inte uttala mig för jag har nog aldrig gjort det. Men det känns lite för stort för mig. Men det är många som har önskat att jag skulle göra ett stort gummibete. Så därför tänker jag göra det. Hur stort är det då? Kanske ni undrar. Typ 37 cm. 37-38 cm. Hade kunnat varit ännu större egentligen. Men det går ju åt en jävla massa silikon. Och Betesbyggarkiosken har faktiskt varit så snälla så att de har sponsrat mig med silikon till formen. Till den här pjäsen. Så är det. Det blir säkert skitdåligt det här introt. Det är jättesvårt att säga att det är det sista avsnittet och allt det där. Det låter så dramatiskt och som att det kommer påverka flera tusen miljoner människor. Nu så ska jag försöka såga ut den här. Hoppas det går i min lilla bandsåg. Lite musik, det vill man ju ha när man sågar. Tycker jag.
Ska vi se om vi har något ljud och ljus. Den får ju knappt plats i bilden. Kommer veden snart. Vedleverans. Man har det jävligt bra kan jag säga. Det märks att man har gjort ett par paddlar nu. Det går fortare och fortare för varje gång. Den är inte helt färdig ännu, men jag kanske kommer göra den lite mindre. Det vet jag inte ännu. Den är ganska stor. Nästa steg nu då. Ja, det blir nog huvudet. Jag ska försöka rita upp hur jag ska karva. Jag har inte riktigt bestämt mig hur det ska se ut. Jag har börjat att göra hål i ett papper. Det svåra med det här är ju att få det likadant på båda sidorna. Men jag tror jag börjar med att rita upp den här första här. Så får vi se sen hur det blir. Det blev lite karvande utanför kameran faktiskt. Eller jag filmade med telefonen gjorde jag. För jag tänkte jag skulle ladda upp ett klipp på sociala medier. Det var fenorna som jag karvade klart.
Det där sista lilla svåraste av allt. Det är jävligt lätt att man klantar till det och så blir det skit av alltihop. Men det blev inte skit den här gången, måste jag säga. Det blev faktiskt riktigt bra. Ska slipas lite till bara. Så nu är det dags för bakpartiet här. Måste jag ha en fena där bak. Jag har faktiskt sågat lite redan innan ni kom in i bilden. En liten träbit som ska vara här. Sen vet jag inte riktigt hur den här fenan ska se ut. Jag har inte bestämt mig ännu. Men det är det jag ska göra nu. Förstår ni? Det är onsdag idag förresten. Kanske inte för er som tittar, men för mig är det onsdag. Jävla skit då. Just det, här borta. Så. Lackeringen hade kunnat bli lite bättre, men det är svårt att spraymåla tycker jag. Men det duger. Så nu håller jag på att förbereda för den här gigantiska formen. Det kommer ju gå åt en jäkla massa silikon. Jag ska bara sätta tillbaka den här. Stanna där. Här vet du. Jag envisas ju med att använda Lego. Man hade kunnat använda trä den här gången kanske. Göra någon form av sarg i något annat lämpligt material. Men nu kör jag Lego.
Så det gick fan nästan åt allt jag hade. Och jag tror jag kommer behöva bygga en del till på höjden. Man vill ju inte att det ska läcka den här gången. Det vill man ju aldrig, men den här gången är det fan extra viktigt att det inte läcker. Jag brukar skruva fast mina masters, så jag kommer göra det även den här gången. Det är alltid lite nervöst, för det har ju hänt att den har spruckit när jag har skruvat. Jag tänkte jag kör den här varianten med att jag lägger den här på här. Så att det blir lite extra silikon över huvudet. Så nu är det bara att försöka skruva fast den här mastern då. Sätter vi kameran här uppe så kanske ni ser något. Nu är paketet färdigt. Det är ingen liten pjäs. Nu har inte jag mätt hur mycket silikon som går åt, men jag skulle nog tippa på 2 kilo i alla fall. Som jag sa i början så har jag faktiskt blivit sponsrad med silikon från Betesbyggarkiosken. Så jag tror att jag börjar med 2 kilo. Så får vi se hur långt det räcker. Nu har jag ingen bytta så att jag kan blanda ihop 2 kilo på en gång, utan jag kommer få ta det i omgångar. Så det blir mycket blandande och körande i vakuumkammaren eller vad det heter. Och jag kommer nog inte prata så mycket nu, för att nu måste jag koncentrera mig. Då måste man lyssna på musik. Sådär då. Nu har jag helt färdigt. Det gick åt lite mer än 2 kilo kan man säga. Det blev närmare 3 kilo faktiskt. Så nu hoppas vi verkligen att den där formen håller tätt. För annars är det ett jävla slöseri med silikon. Fortsättning följer, mina damer och herrar. Då ska vi se då om vi får ut mastern. Jag ska börja med att ta bort legobygget bara. Den är tung. Det här är direkt till en abborreform. Så jävla stor. Så det blir liksom... Det är med lite blod här. Jag skar mig på något. Men den är hel i alla fall.
Jag har nog sagt det jävligt många gånger i det här avsnittet, men det är en väldig pjäs detta. Nu är det ju dags för testgjutning. Det här ska bli sjukt spännande. Nu håller jag på att värma upp formen. Så att jag har hällt en liten slaskelig slask. Det gick åt ganska mycket slask för att fylla ut den där. Men jag har fått en flaska medium från kiosken. Som jag tänker använda. Det kanske räcker till 2 beten. Typ. Det är ju lite... Ja. Jag har aldrig gjort ett sånt här stort bete. Så jag vet inte alls hur formen kommer bete sig. Men vi kör väl... Hur mycket kör vi? 4. Kanske räcker. Kan man ta bort den här fina etiketten på Klas, så kan man sätta den någonstans. Det blir som en klistermärke. Jag vinklar ner kameran så får ni se min slask. Jag råkade bränna plasten lite. Så att den blev lite gul. Och när jag gör det, för det gör jag lite då och då brukar jag köra guld. Så. Och så lite guldglitter såklart. Så gör det inte så mycket att man brände plasten. Då kör vi. Min vanliga bytta var ju för liten så att jag fick hitta något annat. Nu ska jag värma på en till tänkte jag. Jag har lite gamla slattar kvar som jag tänkte köra.
Fuck you. Kanske inte ska hålla så, det ser så otrevligt ut. Här har vi den. Monsterchadden. Den får väl heta något sånt, tänker jag. Ja, det var det kan man väl säga. Nu blir det ännu svårare än introt där. Att försöka knyta ihop den här säcken och avsluta avsnittet. Ja. Vad ska man säga? Det har varit grymt kul att göra de här avsnitten. Och jag är ändå lite stolt att jag har fått ihop så pass många beten som jag har fått. När jag började med det här så var ju meningen att jag ville utmana mig själv. Komma på nya idéer och göra mycket beten. Framförallt mycket masters, för det är det jag tycker är kul. Och det har jag gjort. Jag har liksom ibland fått pressa mig lite för att komma på saker och ting. Och de flesta beten har blivit riktigt bra. Så jag är stolt. Det måste jag ändå säga. Sen vill jag såklart rikta ett litet extra tack till Betesbyggarkiosken. Som har hjälpt mig med grejer till avsnitten och så vidare. Det har betytt mycket. Det var kul att det blev bra det här sista avsnittet. Det gick ändå ganska smärtfritt den här gången måste jag säga. Men det blev lite som ett examensarbete. Det märks att jag faktiskt har blivit bättre på saker och ting. Tycker jag i alla fall. Och det är ju kul. Man har utvecklats. Så jag håller faktiskt på och gjuter och målar ett par såna här mega-chaddar. Som jag tänkte lägga i webbshoppen samtidigt som jag släpper det här avsnittet. Det går ju åt en jävla massa gummi och det tar ganska lång tid att måla dem. Så att prislappen blir lite dyrare. Men jag hoppas att ni tycker att det är värt det. Ja. Vad är planen? Har jag någon plan? Alltså som jag sa i inledningen av det här avsnittet så skulle jag vilja gjuta och måla lite mer beten. Så det kommer jag försöka göra. Men framförallt så om ni inte följer mig på Instagram så gör det. För där kommer jag ändå lägga ut lite klipp på saker och ting som jag knåpar ihop här i verkstaden. Och sen har jag en liten plan att försöka göra mer masters. Och lägga i webbshoppen. Jag har ju en jäkla massa formar och masters som jag kan göra kopior på. Och så kan jag lägga dem där ifall det är någon som vill köpa och gjuta själv. Så det är planen i alla fall för nästa år. För nu är det inte långt kvar på det här året. Snart är det jul och nyår och allt det där skiten. Återigen tack för att ni har tittat på de här avsnitten. Och tack för de kommentarerna som jag har fått. Det värmer oerhört mycket. Och höra att ni har blivit inspirerade och så vidare. Nu så får ni ha en riktigt härlig jul. Och ett jävligt gott nytt år. Så får vi se. Vi kanske ses någon gång i framtiden. Hepp då!